Ja, det är lite som Niklas var inne på här. Det här är ett väldigt svårtillgängligt land. Det är svårt att komma in som journalist. Och sen så, för att forskare ska kunna arbeta där i lugn och ro, så måste det bli ett slut på kriget helt enkelt. De kan inte jobba där, för det här är en krigszon ändå, hela Sydsudan, där det finns både stridande parter, kriminalitet och annat. Så ja, dels vägarna, infrastrukturen är förstörd, och sen så är det för farligt helt enkelt för dem att arbeta där. Och ni reste ju runt i Sydsudan. Hur hanterade de personer som ni träffade temperaturökningen och de konsekvenser som den har fört med sig? Det som slår när man är där nere och träffar människorna, det här är ju långt ifrån bilden som allt för många i väst har över apatiska offer som sitter framför sina hyddor. Folk försöker verkligen, om man får säga, kavla upp armarna. Vi mötte till exempel den här fiskaren, eller en annan fiskare även i reportaget, som under sina 45 första år i livet så hade han odlat jorden. Han hade haft boskap så som hans far och farfar hade lärt honom, men ja, nu fick han försöka gå ut i träsket istället och i sumpmarkerna för att hitta annan föda. Folk försöker hitta vägar ut ur det här, men till syvende och sist så är det inte alltid lätt. Speciellt vattnet är ett gigantiskt problem. Vi har sett hur de tvingas dricka helt enkelt otroligt smutsigt vatten och förorenat vatten, vilket ju ökar på magsjukdomar och spär på den här onda spiralen.